mossa, mossa, mossa på er alla människor, barnen. Och nu kommer vi till sista avsnittet i denna långa bok på uppåt 600 sidor. Och det heter Elvi. Men nu borde vi kunna att L, det var 50 och B, det var 5. Så det blir 55. Kapitel 55. Avsked från vildgässen. Onsdag den 9 november. Pojken steg upp före dager nästa morgon och vandrade neråt kusten. Han stod på stranden ett stycke öster om Smyge fiskeläge innan det ännu var riktigt ljust. Han var alldeles ensam. Han hade varit inne i kätten hos Mårten Gåskar och försökt att väcka honom. Men den store vite hade inte velat ge sig av hemifrån. Han hade inte sagt ett ord, bara stuckit in huvudet under vingen och somnat om. Det såg ut att bli en härlig och klar dag. Det var nästan lika vackert väder som den vårdagen då vildgässen hade kommit över till Skåne. Havet bredde ut sig lugnt och orörligt. Luften var i stillhet och pojken tänkte på vilken god överresa vildgässen skulle få. Han själv var ännu i ett slags yrsel. En tänkte han sig som tomte och en som människa. När han såg en stengärdsgård ut med vägen var han rädd att gå vidare innan han hade övertygat sig om att det inte låg något rovdjur och lurade bakom den. Och strax därpå skrattade han åt sig själv och gladde sig åt att han var lång och stor och stark och inte behövde vara rädd för någonting. När han kom till kusten ställde han sig, så stor han var, ytterst på strandbädden för att vildgässen skulle se honom. Det var en stor flyttningsdag. Det ljöd oerhörligen locktoner uppifrån luften. Han smålog för sig själv när han tänkte på att ingen, så som han, hade reda på vad det var. Fåglarna ropade till varandra. Nu kom också vildgäss flygande. Den ena stora flocken följde den andra. Bara det inte är mina gäss som far bort utan att säga farväl till mig, tänkte han. Han ville bra gärna tala om för dem hur allt hade gått till och visa dem att han var människa igen. Det kom en flock som flög raskare och skrek ljudligare än de andra. Och det var något som sa honom att denna flocken måste det vara. Men han kunde inte känna sig igen den så säkert som han skulle ha gjort dagen förut. Flocken saktade farten och for fram och tillbaka längs kusten. Då begrep pojken att det var den rätta. Han kunde bara inte förstå varför vildgässen inte slog sig ner bredvid honom. Det var då omöjligt att de inte skulle se honom där han stod. Han sökte uppge en lockton som skulle kalla ner dem till honom. Men tänk att tungan ville inte. Han kunde inte få fram det rätta ljudet. Han hörde Akka ropa upp i luften, men han förstod inte vad hon sa. Vad är detta? Har vildgässen bytt om språk? Undrade han. Han vinkade åt dem med sin luva och sprang ut med stranden och ropade. Här är jag, var är du? Det såg ut som om detta bara skulle skrämma dem. De höjde sig och for upp på taket. Då förstod han äntligen. De visste inte att han var en människa. De kände inte igen honom. Och han kunde inte kalla dem till sig därför att en människa inte kan tala fåglarnas språk. Han kunde inte tala det och inte kunde han förstå det. Fast den pojken var så glad att det var löst ur förtrollningen, tyckte han att det var bittert att han på detta sättet hade blivit skild från sina goda kamrater. Han satte sig ner i sanden och slog händerna för ansiktet. Vad tjänade det mer till att se efter dem? Men strax därpå
hörde han ett brus av vingar. Den gamla mor Akka hade känt det tungt att fara från Tummetott, och hon hade vänt tillbaks än en gång. Och nu, då pojken satt stilla, vågade hon att fara honom närmare. Plötsligt hade väl något öppnat hennes ögon för vem han var. Hon slog ner på udden tätt in till honom. Pojken ropade till av glädje och tog den gamla Akka i sin famn. Det andra vildgässen strök näbbarna mot honom och trängdes omkring honom. De kacklade och de pratade och sa honom all sin hjärtliga lyckönskan. Och han talade också till dem och tackade dem för den underbara resan som han hade fått göra i deras sällskap. Men på en gång blev vildgässen underligt stilla och drog sig bort från honom. Det var som om de ville säga, ack, han är en människa. Han förstår inte oss, vi förstår inte honom. Då reste sig pojken och gick fram till Akka. Han smekte och klappade henne. Detsamma gjorde han med Yxe och Axe och Kolme och Nelje och Visi och Kosi. De gamla som hade varit med från första början. Därpå gick han över stranden mot land, för han visste ju att fåglarnas sorg aldrig varar länge, och han ville skiljas från dem medan de ännu var bedrövade över att de hade mistat honom. När han hade kommit upp för strandvallen vände han sig om och betraktade de många fågelflockarna som for ut över havet. Alla skrek fram sina locktoner. Endast en vildgåsflock for tyst framåt så länge han kunde följa den med blicken. Men fylkingen var jämn och välordnad, och farten var god, och vingarna var starka och kraftiga, och pojken kände en sån längtan efter de bortflygande att han nära nog önskade att han återigen var Tummetott och kunde rida över land och hav med en vild gåsflock. Och det var historien om Nils Holgersson, den lille pysslingen. Jag kan läsa lite grann också om själva boken och om Selma Lagerlöf. Ni vet, Selma Lagerlöf, hon fick ju Nobelpriset. Kanske inte just för den här boken, men hon har skrivit många böcker. Och då ni blir äldre och kan läsa själv, så kommer ni kanske att kunna läsa flera Selma Lagerlöfs böcker. Man skriver om den här boken på ett, så här. En läsebok om Sveriges land och folk. Redan 1902 överenskom Bonniers med Sveriges allmänna folkskollärarförening om utgivningen av en läsebok om Sveriges land och folk av Selma Lagerlöf. Men författaren hade mycket att fullgöra innan hon på allvar kunde ta itu med boken, bland annat att fortsätta och avsluta sitt stora verk Jerusalem. Under de båda åren 1904 och 1905 företog Selma Lagerlöf resor till de delar av Sverige som hon tidigare ej personligen hade känt. Men rätt hemlighetsfull som hon alltid var om vad hon litterärt trysslade med, hade förlaget inte någon riktig begrepp om hur hon hade tänkt lägga sin skildring av Sverige förrän ett halvår innan utgivning. I ett brev till Bonniers sommaren 1906 skriver Selma Lagerlöf: det hela, det är en lång djursaga, eller vad jag ska kalla det. En resebeskrivning där de resande är
flyttfåglar. Jag har nog haft Kipling som mönster, men ni får inte tänka på Kipling då ni läser boken. Ty jag kan inte göra så utmärkta djur som han. Bobbly, vet ni. Bobbly och Djungelboken. Med läsebokskommittén hade hon en lång skriftväxling om bokens titel, som man där ansåg alltför äventyrlig. Men Selma Lagerlöf fastslog. Det finns ingen titel som kan överskyla det förhållandet att boken är en fantasibok. Att den också kan meddela åtskillig lärdom blir det anmälarnas sak att klargöra. I den här upplagan av Selma Lagerlöfs Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige, utgiven 75 år efter första upplagan, är alla verb skrivna i singularis. I övrigt återger boken originalets text utan förkortningar eller sammandrag. Och det förklarar ju faktiskt varför vi hade lite problem med vissa ord. För att de är gamla. De är från 1906. 114 år gamla ord. Faktiskt hässja och spinnrock och oxe. Vet ni vad en oxe är? De användes som dragdjur på den tiden. Alltså istället för hästar. Det var inte alla som hade råd att ha hästar. Ni kommer ihåg Nils Holgerssons pappa som hade fick köpa en häst och så fick hästen den där hemska järnbiten i hoven så att han blev sjuk och kunde inte gå. Det var inte bra faktiskt. Så att därför kunde det vara lite svårt med ord. Men jag hoppas att ni har en sån här ordlista och kan slå upp alla ord som ni inte kan. För att det är så jättebra att kunna många ord. Så att man förstår vad man läser. Då man nu läser en massa. Och det gör man ju. Både på i böcker, pappersböcker och på ljudböcker och på e-böcker och på tv-skärmen och så vidare. Det är läsning dygnet runt höll jag på att säga. Ja, kanske inte då man sover. Då sover. Då läser man kanske inte. Ja, man läser sina drömmar kanske. Jag tycker att du ska prata med någon utav de vuxna omkring dig. Och höra, vad var din favoritbok som barn? Vad tyckte du bäst om? Var det Peter Pan eller var det Skattkammar? Ön eller var det Tusen och natt eller Svarta hingsten eller kanske Jordfot. Jag läste till och med en bok som hette Wold Slade. Det var en sån här Vilda Västern bok. Men då kanske du kan övertala om att läsa, ta fram sin gamla klassiker och läsa den för dig. Då de här 65 avsnitten är klara. Så att mossa på er alla människobarnen. Och jag hoppas att det inte blir sista gången vi syns. Ha det så bra. Mossa på.